Programmet presenteras av Radisson Blu Hotel, Tessie, La Micelle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd. Välkomna, bröderna Zetterman. Vad härligt att ha er så liksom trångt i soffan. Men jag tycker att speciellt du, Daniel, du är väldigt påklädd. Ja, jag vet. Är det som ett yttre skydd liksom? Nej. Som ett skal? Ja, en full tröja. Vi snackar lite grann om att satsa innan här med Hedda. Och ni har ju satsat. Ni har verkligen satsat allt ni kan på sporten. Vad innebär en satsning och vad har ni gjort för att kunna liksom komma dit ni har kommit? Ja, satsa är ju inte mycket vart man ska tävla mycket och sånt. Det är ju mycket att man satsar åt det vanliga livet. Det är mycket det här kompisar och fritid. Och det är ju mer timmar än någonting annat. Det är ju som vilken sport som helst, som tränar fotboll, de tränar till långa kvällar och har läxor och sånt. Och så är det som alla som är unga här ute och som ska satsa och träna. Det är många, många timmar man får upp och får många kvällar med kompisar och andra aktiviteter och på helger och sånt. Och det tar mycket tid, men man får betalning för det senare i långa loppet. Alex, känner du dig lite ihopklämd där mellan Daniel och Hedda? Berätta här ändå. Du får lite sats mot tips. Det är jag liksom, som gör att de får det trångt. Precis, för du har blivit så bredaxlad på sistone. Det gäller att ta plats. Men du satsade, Alex. Du har satsat som tusan. Bland annat att faktiskt träna väldigt mycket fys. Ja, det stämmer. Korta svar ska det vara. Yes, ja och nej frågor. Det är bra. Berätta lite grann. Alltså, du har varit i Wellington 3 säsonger, eller hur? Eller kanske lite mer där. Alltså jag kommer få igång det, du vet det. Du kommer inte kunna komma undan det här. Så är det. Han är jättestark. Jajamän. Vi ska snart göra en sanning och konka och se hur stark du är. Du kommer inte komma undan. Berätta lite, Alex. Vad innebär satsningen för dig? Som du har gjort. Vad satsning innebär för mig? Ja, men det är som Daniel säger, att man måste ju lägga ner mycket tid och så. Och ja, det är de som lägger ner mest arbete och sen gäller det också, det är inte bara tid utan det finns ju många som jobbar mycket och sliter många timmar, men det gäller ju att göra det så smart och effektivt också som möjligt så att man verkligen får ut någonting av de timmarna man gör det. Så att ja, man får vara lite förnurlig och om du tog det här med fysträning innan, det är en grej som kanske kan vara någonting som kan ge mig en extra edge lite grann. Alltså så för att ja, kunna bli lite mer smidigare och lite mer användbar till häst. Lite mer attraktiv. Du försöker söka upp i din skalle liksom. Det är faktiskt inte så mycket pump egentligen utan det är väldigt det är väldigt, väldigt allsidig träning. Det är mycket av det jag gör egentligen, övningar som både ger uthållighet och så är det mycket rörlighetsövningar samtidigt som det är styrka och balans och så. Så att det är väldigt specifikt just för ridning mer och mer. När jag var yngre så var det mer för att bygga, men sen kom jag på att jag blir inte så mycket starkare ändå. Så att det gäller att vara stark i förhållande till sin kroppsvikt som ryttare. Det är väl det viktigaste. Hur mycket tränar du, Hedda? Ja, nu har jag varit iväg mycket senaste tiden, men innan så var det fys 2 gånger i veckan i alla fall. Mm. Jag försöker hålla igång fortfarande. 2 gånger i veckan. Alex bara tittar lite. Ja. Nej, men det gäller jag sina prioriteringar. Nej, men ibland hinner jag inte mer än 2 pass i veckan heller. Men jag försöker ju alltid göra så mycket jag bara kan. Jag tänker på en sak här som faktiskt har lite gemensamt även med dig, Nelson. Och det är ju så här att ni har ju båda två valt att sälja era bästa hästar för att kunna liksom fortsätta en satsning framåt. Måste man det? Gör inte det otroligt ont på något sätt? Jo, det gör det. Jag kommer ihåg när jag var liten och pappa han hade några riktigt bra hästar och sånt. Och det var några som var ens favoriter. Och liksom, åh, jag gillar den hästen jättemycket, du får aldrig sälja den och sånt. Man har inte den där riktigt, vad ska man säga, vuxna förståelsen då när man är liten och sånt. Och då sa jag, så kan du inte vinna så mycket pengar så att du inte behöver sälja honom så att han är värd det. Så, om,
om du vinner mycket med den här hästen och han vinner mycket pengar, då ökar hästen i värde, så du kommer aldrig kunna riktigt komma ikapp med det. Det är, jag tror det är såväl en häst i historien som någonsin har vunnit så mycket pengar att den är nästan värd, och den är hingst också då liksom har kunnat betäcka för att dra igen det. Och tyvärr är det så i den här sporten att alla toppryttarna måste göra det förr eller senare. Antingen har de hästägare som säljer hästen som vill gärna känna att det är en investering, eller att man måste göra sig för att utveckla, att man känner okej, nu är det dags, nu är hästen högt värde, de här pengarna måste jag använda för att satsa på en ny häst för framtiden, och det rullar på hela tiden. Det är en annan sak, den här är en sån sport du kan hålla på hög nivå fram till ja, 50-60 år. Men om kollar på engelska landslaget nu, det har John Whittaker som är 60, då Michael Whittaker som är 56, va? Och Nick Skelton som är 58. Så det, för att kunna hålla på så länge så måste det vara smart också strategiskt att kunna få in pengar när det är högt i kurs och satsa på nya hästar. För att hästarna håller ju bara ja, ett antal år med bra värde och på höga tävlingsnivå. Så det gäller att vara smart i långa loppet för att kunna vara kvar så länge i sporten som möjligt. Du vann ju Alex Longines Grand Prix 2 år sedan och var kung. Och nu har du liksom varit tvungen att kvala in till de större klasserna. Inte det är liksom jättejobbigt? Nej, det beror på. Alltså det är 2 år sedan, det är lång tid alltså i den här sporten. Så jag var, då var jag kung. Du visar att jag var kung, men jag är fortfarande kung. Jag måste ändå bevisa mig tyvärr. Men nej, men det hör till. Alltså det är så många duktiga ungdomar och sånt som kommer upp. Vi såg Amanda Kjellberg här som vann och gick vidare. Det är jätteviktigt. Jag tycker det, på sätt och vis är det störigt att ha det här kvalet, men på sätt och vis är det jättebra, för att det kommer fram nya talanger och sånt, och det var så jag kom fram, och det är så många andra kommer komma fram också tack vare att man ger möjligheten, och sådana här som kanske är lite underdags, det är verkligen får chansen att komma med. Och så jag tycker det är jätteviktigt. Jag menar, min karriär är lång, och det, så om jag missar ett år och inte rida i Falsterbo så går inte mitt liv under för det liksom. Utan det kommer komma många framgångsrika år här framöver för mig. Så dessutom har jag redan nästan vunnit allt här som går vinnande då, så det är lugnt. Så det är kul liksom? Ja, men faktiskt, jag har typ aldrig gått ut och festat när jag varit här och sånt. Jag har varit väldigt allvarlig. Han vet inte var strandbaden ligger. Nej, exakt. Så att, det är rätt skönt att bara kunna gå runt här i civilklädd och bara kunna ja, vara turist. Det är inte så farligt. På att snacka om och kung, alltså kungar och drottningar. Du är lite grann i drottningsstadiet, Hedda. Du har med dig i bagaget nu en silvermedalj och en guldmedalj. Du har lite Nations Cup. Du börjar liksom klättra upp där på den här tronen. Liksom. Ja. Och nu, för att kunna koppla ihop det med vad som händer på Falsterbo, så är det ju faktiskt imorgon dags för Nations Cup. Och sen så är det dags för både Derbyt och Grand Prix lördag söndag. Vad är det som krävs för att kunna lyckas? Ja, men det är väl... Du bara, ska jag svara på det? Ja, men det är ju det vi pratade om tidigare. Att man har ett koncept och man går efter det. Liksom. Man kommer hit och känner sig redo för sina uppgifter här. Och det är ju väldigt viktigt att man har checkat hästen rätt veterinärt. Som jag sa, hovslagare. Och tränat hästen ut efter vad just den hästen behöver. Vad säger du, Alex? Ja, det är sant. Alltså... fördelen, jag känner alltid de åren jag var, eller varje år när jag kommer hit, att hästarna brukar oftast toppa formen nu. Det är mitt i säsongen och ja, man siktar på detta väldigt länge, så är man noga och har gjort sina förberedelser, tränat långsiktigt, så när man väl är här så är det ingenting man kan ändra på i ridmässigt, utan det gäller bara att försöka gå in och prestera som bra som möjligt, och då är det viktigt när man väl är här och bara njuta och ja, verkligen ha kul. För att det är inte så mycket mer än så man kan göra. Jag tror glädjen och allt det där ger med sig en bra avspänd ridning. Och så att det är viktigt att inte glömma det, ha kul. Det är väldigt viktigt att ha kul, och en som är väldigt bra på att ha kul, det är du, Daniel, nämligen. Du är väldigt bra på att ha kul. Och det har vi ett bevis på, därför att vi åkte i våran cab häromdagen.
Och snackade såklart om det här med singelliv eller med tjejer och kärlek och sådär. Mitt i vårat samtal så ringde din tjej. Och det är första gången jag tror nästan att jag har sett dig rådna liksom hela vägen upp. Då hade jag kul, kan jag ju säga. Och vi har ett litet bildbevis ifrån den här bilturen som vi ska kolla på. Vad är Falsterbo för dig? Det är en tradition, det är som midsommar och julafton. Vad gör du egentligen nu för tiden? Vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av mig? Jag jobbar för en familj, en svensk familj som har deras bas i Florida, i USA. Men vad är det liksom, så här, vad är viktigt för dig i förhållande, eller så här, vad du fastnar för? Det ska ju vara någon som underhåller en på något sätt, som man... Mm. Ja, men jag kommer ihåg när min flickvän då, när vi träffades första gången då, och det var så direkt, och vi bara hade så mycket snack om och sånt, liksom bara munnen gick i hela tiden, och det var bara wow liksom. Men hon är inte hästtjej? Nej, det var inte. Hon ringer här nu. Hello. Hi. Hi. Tell us a secret. What is his three best sides? Oh my gosh, his three best sides. He's a gentleman. He's the most loving person I've ever met, and he's the best rider I've ever known. Det här feeling. Det är så jäkla härligt. Det här älskar jag. Det här älskar jag. Det här är så underbart. Alla ni som står i publiken, vänd er om och ge Alissa en stor applåd. Bruden i livet. Underbart. Okej, så här är det. Där var inte den enda utmaningen, killar. Det kanske ni kunde ha trott. Kolla på den och sitta i en kabbe. Nej, det var inte. Vi har nämligen en utmaning till er. Det är så här att Alex och Daniel ska nu få göra sanning eller konka. Mm. Så är det. Här har vi... De är skrivna med och Sara. Jajamän, med lite hjälp av olika typer av ridsportsprofiler här på Falsterbo. Det är inte vi som är bovarna i det här dramat. Vi är bara budbärarna. Nu är det så här, Hedda, du ska få dra en lapp. Okay. Och då blir det då att du får säga sanning eller konka till en av bröderna. Och det här är liksom på allvar. En broder i taget. Okej. Okay. Vem är först ut? Ska jag bestämma det? Du bestämmer det. Okej, då börjar vi med Alex då. Okej, sanning eller konka? Sanning. Jag har aldrig glömt bort min häst. Min hästskötares namn. Inte min första hästskötares namn. Det har hänt att det har varit någon ny praktikant så där som har fascinerat hon igen. Men aldrig min första hästskötare, nej. Alltså jag tycker vi måste ge Alexander en applåd för hans ärlighet. Nej, jo. Okej, jo, det hade du. Nästa man ut. Ändå nästa lapp. De ärliga bröderna sätter man. Okej, sanning eller konka? Hon tar sanning då. Ja. Jag har aldrig kört ensamt i tävling bara för att kunna sjunga så högt jag vill i lastbilen. Det har hänt väldigt många gånger. när man är sommaren ute och kör mycket i Europa och så vidare. Och jag gillar ofta att köra natt, för det är mindre trafik när man kör med en hästlastbil. Och för hålla sig vaken och sånt så måste man på något sätt hålla sig igång. Och då brukar man bränna på. Jag sjunger inte vackert. Inte alls. Så att när alla andra ligger och sover och det är mörkt och det är mitt på natten och bara bränner man på så högt man kan, så kan ingen höra vad man sjunger. Ja, det är så härligt. Det är så bra. Och du bara, nej brorsan, du kan inte följa med för vi har fullt i lastbilen. Precis. En lapp till och då blir det såklart kanske inte i ärlighetens tecken. Nu ska vi se här om vi ska få en utmaning också. Du får välja broder. Vem vill ha den? Jag vill inte ha den. Då tar vi Alex då. Upp och pussa på DJ Jocke. Upp och pussa på DJ Jocke! Kom igen! Kom igen!
igen! Kom igen! Det här är så härligt! Det här är så härligt! Nu blir det kärlek på Falsterbo! Äntligen! Men ni lovade att det skulle komma en tjej som skulle göra det ju. Det har vi inte sagt. Det har vi inte sagt. Upp och ge varandra en puss. Kom igen Alex, kom igen! Kom igen! Kom igen, ge en lite stöd! Nu kör vi! Nu blir det kärlek på riktigt! På Falsterbo, kom igen Alex! Kom igen! Nu kör vi! Nu kör vi! Puss på handen! Ja! Jajamän! Vända jag bara. Med en stor applåd. En applåd för modiga, ärliga, härliga hoppryttare. Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, Lamiselle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd.